Men faktum är ju att vi behöver dubbelt så mycket mer el till 2045. Kärnkraften behöver vara en del av det. Experter varnar för att om den här regeringen inte fattar beslut om ett mellan- och slutförvar tillsammans så riskerar det leda till att ännu fler reaktorer stänger 2024. Min fråga är då, kan regeringen garantera att ansökan nu går igenom vad gäller mellanförvaret? Eftersom de flesta experter varnar för att när nu regeringen delar upp de här två besluten så kanske alltihopa faller. Vad är regeringens löfte eftersom det är man själva som har försatt Sverige i den här situationen? Tack för det. Slutreplik. Miljö- och klimatminister Per Bolund, varsågod. Ja, tack för talman. Det är ju talande att Moderaterna vid varje givet tillfälle när vi pratar klimat vill ha en skendebatt om kärnkraften. Det är det enda man vill prata om. Trots att kärnkraften står för en allt mindre del av svensk elproduktion. Nu är vi nere på 30%. Det skedde en ganska kraftig nedgång mellan 2019 och 2020. Trots det hade vi ett rekordöverskott på el för att den förnybara elen tar över och är mycket billigare att bygga. Vi har fattat ett beslut i regeringen om att utöka kapaciteten i mellanlagret för kärnavfall. Det gör att vi inte kommer hamna i en situation där mellanlagret blir fullt, som annars hade varit fallet om man hade följt Moderaternas linje. Det hade varit ett oansvarigt beslut för Sverige. Vi ska se till så att vi får det riksdagsbestämda målet, att vi når det om 100% förnybar el. Men vi ska göra det på ett kontrollerat sätt som också leder till att vi får mer el som vi kan ersätta fossila bränslen med. Men Moderaternas fixering vid kärnkraft är inte en lösning på klimatutmaningen på något sätt. Den är för dyr, den är för långsam och den kan inte lösa våra problem här och nu.